Idag godkände Vänersborgs tingsrätt att Saab nu är redo att stå på egna ben och att rekonstruktionen är över. Men Saabs framtid är långt ifrån säkrad och bland underleverantörerna finns en osäkerhet om Saab verkligen kunde... Idag godkände Vänersborgs tingsrätt att Saab nu är redo att stå på egna ben och att rekonstruktionen är över. Men Saabs framtid är långt ifrån säkrad och bland underleverantörerna finns en osäkerhet om Saab verkligen kunde komma... Helvete. Idag godkände Vänersborgs tingsrätt att Saab är redo att stå på egna ben och att rekonstruktionen är över. Men Saabs framtid är långt ifrån säkrad och bland underleverantörerna finns nu en osäkerhet om Saab kommer att kunna betala för sig i framtiden. Ja, problemen är ju dels att Saab tillverkar väldigt få bilar.